Vi är framme vid gröna huset. Yes. Ja, de är mitten på det där. Gatan. Mm. Jag ska kunna mäppa som fan på dem nu. Så gör det. Vänta. Jag måste komma fram närmare. De lägger sig nu. De börjar kolla mot mig. Vem skjuter? Jag tog den. Åh, oh shit, jag ligger nu, jag är skadad. Lol. Skönt, Victor, ugg. Arma. Jag lyckades rulla in mig bakom staketet. Jag? Fan. Men du, för... Jag spelar med Victor och ska på admission. Jag måste ta bakom huset där för att han sköt mig genom öppningen. Du kan inte hila mig här. De är bakom tankstads. Där, de är döda de två. Jag säger det är ingen mer där också. Om de inte är till höger om. Hila mig Oskar. Ja. Jag är bredvid. Ja, det är de som skjuter granat. Sköt honom här till höger. Nej. Ja, jag sköt han till vänster. Ja, när det var han här till höger, frågade jag. Ja, men det var han som sköt mig. Ja, men det var så. Det var inte han det. Till vänster sköt jag i första skottet. Gott. Då var ju alla döda. Och så var ju någon som sköt granater. Mm. Ja, det var jag så. Taking command. Nej, nej. Jag går runt. Vänta, sätt in när du är redo. Så går vi båda. Ja, nu. Jag är på andra sidan. Han skjuter han ifrån. Han är död. Men det borde ju vara en till. Nej. Täck du, eller ja, säkra.